Med en hint av lemon. Det gillar jag. Det gillar jag. Vad är det för något du äter till frukost? Va? Vad äter du till frukost? Prinsesstårta. Med en hint av lemon. För när du beställde lät du bestämt på att du ville ha en prinstårta. Vad heter det? Prinsesstårta. Sa jag prinstårta? Ja. Nej. Jag gör inga sådana misstag. Jag ska aldrig göra prinstårta. Prinsesstårta. Men du käkar alltså prinsesstårta och en Sprite klockan 10 på morgonen till frukost? Man fick inte ta med en bär. Du är lite lik en... Ja, exakt. Fantomen här. Du är lite lik en rappare som heter Nack. Fan, det är värsta horingarna. Jag har hört den här snubben alltså. Han är så keffad. Jag har hört talas om den där keffa snubben. Rappar så gräs och brudar. Shit. När fick han ligga sist? Kolla vad ser du. Rishög. Ja, riktigt. Det är ett jävligt litet don också. Faktum är att... På riktigt så är det dom på bloggen nu. Ja, och faktum är att jag fick faktiskt se Nackens dom idag. Det är faktiskt helt konfirmerat. Stod pissandes alltså, jag, i bilen. Jag har aldrig pissat i så här osexig ställning. Du minns det, jag pissade i bilen så här. I framsätet. När idag? Ja, och jag vaknade upp av den här synen, kan du tänka dig? Ja, det ligger i framsätet. Vad risigt. Det var faktum att efter det så har jag kollat på Mr. Kuk på mobilen hela resan. Mr. Kuk. Ta en bild på. Ja. Fan, hörru, du måste kunna bete dig bland folk. Ni avslöjade ju ingenting i texten. Vad är du för jävla snubba? Vadå? Får se. Det är Mr. Kuk på riktigt. Nej. Mr. Kuk. Faktum var att jag såg domet också. Så vadå? Som tyvärr inte får se. Ja, men du måste vara typ 10. Han har lagt upp det på bloggen. Ja, han är blyg alltså. Ja, det är ingen hate på den. Som kan man riktigt, säga att det här är riktigt alkis? Som är riktigt alkis. Först dricker du upp bärsen och pissar i ölburken. Slänger...